Nej men hallå där! Vad passande att ni kommer, för det är återigen dags för Kratons kök. Och idag har jag fina gäster som ska tävla i en hemlig mattävling. Och vilka är det, tänker ni? Ja men, de kommer här. Är det Filippa och Maja som är på besök? Hej, hej! Och nu kanske ni undrar vad ni ska göra här idag. Ja, vi ska köra Mystery Box. Va? Jajamän. Vad är det för sånt? Det är en box. Ja. Med hemligheter. Åh, jag trodde det var någon sån maträtt. Det var bra. En Mystery Box innebär att... Mystery Box, det innebär att man får en box som är hemlig. Man vet alltså inte vad som är i den här boxen. Ja, nu står de i sina Mystery Boxes. Häng på. Här är de. Ni har 20 minuter på er. Wow, okej. Okay. Ni kan titta nu. Okej, jag har gäst, svamp och morot. Jag har penne. Jag har mozzarella mini. Vad fusk. Jag har smör. Alltså det här är så fusk. Jag har något grönt. Jag skojar, det är purjolök. Det är bestämt här. Sen så har jag mellangrädde. Lite vitlök. Chili. En broccoli. En silverklump. Men det här är ju så förbestämd. Det gäst. Är... Nej, vad heter du? Enligt buljong! Maja är här en gästtärning. Jag sa fel! Men det här är ju så förberett vem som ska vinna. All right. Då kör vi då. Men ej! Klara. Fusk! Ja. Lägg upp! Ajabaja. Klara. Färdiga. Kör. Så jag tänker då så här. Att jag ska hacka de här. Det är det jag ska börja göra. Jag vet inte om man kan steka grädde, men jag antar väl det. Stark start. Alltså vet du, jag vet inte ens hur det här kommer smaka. Jag vet inte ens vad det är jag lagar för någonting. Alltså det här kommer ju ta ett tag. Stark. Tack. Filippa, vad tänker du dig för typ av rätt? Vad kommer det här och liksom, vad kommer det bli för någonting? Jo, men det är ju så att jag inte riktigt har en plan. Nej. Så jag känner lite bara på magkänsla. Mm. Och du då Maja, vad känner du, vad har du för plan? Vad tänker du? Mm. Och nu kanske vi vet hur mycket tid det är kvar. Gärna. 5 minuter. Va? Nej, jag inte alls. Du äter av ingredienserna. Är det fusk? Filippa, det... gillar du paprika? Ja, jag älskar paprika. Vill du ha lite paprika? Gärna, Maja. Gott. Vad dumt. Mer smör. Okej, så nu måste jag tänka ens vad det är jag har. Men jag vill ju att det ska fräsa. Varför gör det inte det? Ja, men det kommer. Ja, men det gör inte. Ja, men det här luktade ju gott. Mm. Nej, men. Nej. Så duktig är jag. Hur går det med buljongen, undrar jag? Hur går det med buljongen, undrar jag? Ja, det oj, går väl som oj, det går, oj. Va? Kan vi inte få byta lite ingredienser? Eller? Nej, det kan man absolut inte göra. Ja, finns det inget durkslag på riktigt? Nej. Nej, men det är också en twist. Är det budgetköket, eller? Nej, men... Jag har en plan. Ja, jag är inte planlös. Jag fick en plan. Okej, Oj, oj, oj! Här chockar vi! Sådär då. Ja, du gör samma, men är det där vinnande koncept, tro? 5, 3, 2, 1. Och där! Okej! Och då har vi 2 stycken pastarätter här nu som vi ska smaka av. Så jag går bort till mitt avsmakningsbord. Hejdå. Ja, då har vi kommit till ögonblicket som ibland är mitt favoritögonblick, nämligen att vi ska smaka av det som våra deltagare har gjort. Filippa! Spännande! Ja. Du har en penne, är det? Mm. Med lite purjolök, eller salladslök. Mm. Lite grädde, lite
vitlök, lite broccoli, lite peppar, lite salt och lite grönsaksbuljong. Ja. Okej. Tackar. Maja! Ja, ska jag lyfta eller ska jag? Ja, du får gärna lyfta. Oj, oj, oj. Okej. Berätta. Vad är detta? Ja, det är väl pasta. Tomatsås. Lite pomodoro-inspirerat. Okej. Och även du har valt att inte ha svampen, morötterna? Morötterna var gammal, så jag kan vi lämna det. Och svampen kände jag... Jag var osäker på det. Okej. Jag ska bara se så jag får med mig allting. Det är kanske bra. Jag ska testa här då. Tack så mycket, Maja. Varsågod. Två stycken pastarätter, alltså, som var väldigt, väldigt olika varandra. Jag känner att det finns bara en sak att göra i det här läget. Det är att gå iväg och överlägga med mig själv. Farväl! Maja, Filippa. Filippa och Maja. De gjorde det bra. De gjorde det riktigt, riktigt bra. Men det finns ändå en detalj i det hela som gör att vinnaren idag är helt självklar. Vi har en vinnare! Att vinna, det var två väldigt, väldigt goda pastarätter. En av er förlorade av, på grund av en enda detalj. Svampen var inte med. Ja, han gick inte mozzarella. Nej, svampen var inte med. Vinnaren är Filippa! Jag skulle vilja tacka Maja för en jättebra motståndare. Jag skulle vilja tacka Raton för en jättebra domare. Och jag vill tacka er som kollar allihop. Wow, starkt! Svosje!